Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödeln som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen fördjupade vi oss i hur omständigheter för vittnen kan påverka möjligheterna att uppfatta rätt information och därmed ha möjlighet att lagra den. Vi gick även igenom att det kan finnas starka motiv till att vittnen utelämnar detaljer i förhör. I denna del kommer vi kliva ännu lite djupare i att analysera information i utredningen. Det kommer säkerligen bli ny information för många och vissa kommer säkert undra vad allt detta har med det hela att göra. Poängen är inte nödvändigtvis att ni själva ska förstå hur metoderna fungerar, utan bara förstå att det finns metoder för att analysera information i utsagor, just för att förstå om den är rimlig och relevant eller tyder på osanningar. Så i ett olöst statsministermord som kantats av märkligheter redan under mordkvällen, så behöver man verkligen fördjupa sig i det material och de utsagor som finns tillgängliga. Om poliser redan under mordnatten håller andra poliser utanför, så behöver vi verkligen vara kritiska, även till materialet som finns tillgängligt. Därför går det mycket bra att tillämpa metoderna, både på vittnens utsagor i förhör och i media. Men även när det gäller poliserna och förhörsledarna, i vittnesförhören och i media. Det går även bra att använda det på olika författares böcker, i ämnet, eller programledare i poddar, eller andra YouTube-profiler. Det är verktyg man kan ha nytta av i många olika sammanhang, till och med i barnuppfostran. Så om materialet är manipulerat, ersatt, raderad, går det verkligen att lösa upp trådarna i det här fallet? Absolut, det är här kunskapen inom vittnespsykologi kommer till sin rätta. Det går nämligen att analysera och värdera informationen baserat på den informationen som ges, även när den är felaktig. Så hur granskar vi det? Genom att analysera informationen baserat på kriterier som används inom olika analysmetoder. Statement, validity, analysning är ett verktyg utformat för att fastställa trovärdigheten i barnvittnens vittnesmål i rättegångar för sexualbrott. Det är inte förvånande att en teknik har utvecklats för att verifiera om, eller inte, ett barn har utsatts för sexuella övergrepp. Det är ofta svårt att avgöra fakta i en anklagelse om sexuella övergrepp eftersom det ofta inte finns några medicinska eller fysiska bevis. Det är ofta som det påstådda offret och den tilltalade avger motsägelsefulla vittnesmål och ofta finns det inga oberoende vittnen som kan ge en objektiv version av händelserna. Detta gör att uppfattningen om den tilltalades och det påstådda offrets trovärdighet blir viktig. Det påstådda offret befinner sig i en ofördelaktig position
speciellt om han eller hon är ett barn, då vuxna har en tendens att misstro barns utsagor. SVA-bedömningar accepteras som bevis i vissa nordamerikanska domstolar och i brottmål i flera västeuropeiska länder inklusive Tyskland, Nederländerna, Spanien och Sverige. Verktyget kommer från Sverige via Trankell 1972 och Tyskland via Underut 1982 och består av 4 steg. Först en analys av inblandade i ärendet, en semistrukturerad intervju, en kriteriebaserad innehållsanalys, som kallas CBCA, som systematiskt bedömer kvaliteten på det transkriberade förhöret. Slutligen en utvärdering av CBCA-resultatet via en uppsättning frågor i en så kallad validity-checklist. Mycket av SVA-granskningen analyseras med metoden hos CBCA, ett av de 4 SVA-stadierna, för att kunna diskriminera mellan sanningssägare och lögnare. Även validity-checklist, ett annat skede av SVA-förfarandet, ger stora möjligheter att bedöma utsagornas validitet. Verktyget är utformat mot barn men kan även användas på vuxna med något annorlunda bedömningsaspekter. I första delen handlar det alltså om att bilda sig en uppfattning om de inblandade och att planera inför ett förhör som beroende på vilken typ av person detta är, skall följa vissa regler. Är det barn måste man vara otroligt försiktig med ledande frågor som kan påverka barns utsagor. När sedan informationen har samlats in, vilket skulle kunna motsvara ett förhör i en 36 år gammal utredning, så kan man analysera informationen mot flera kriterier i CBCA. Några exempel på detta gäller generella egenskaper. 1. Logisk struktur. Konsekvens av uttalandet i termer av att inte innehålla logiska inkonsekvenser eller motsägelser. 2. Ostrukturerad presentation. Presentation av informationen i en icke-kronologisk ordning. 3. Antal detaljer. Inkluderandet av specifika beskrivningar av plats, tid, personer, föremål och händelser. Några exempel på detta gäller specifikt innehåll. 4. Kontextuell inbäddning. Händelser som placeras i tid och plats. Händelser och agerande som kopplas till andra dagliga aktiviteter och snedstreck eller rutiner snedstreck seder. 5. Beskrivningar av interaktioner. Information som åtminstone länkar samman den påstådda gärningsmannen och vittnet. 6. Återgivning av samtal. Delar av samtalet redovisas i originalform eller om de olika talande inblandade känns igen i återgivna dialoger. 7. Oväntade komplikationer under händelsen. Element som ingår i uttalande som är något oväntat. 8. Ovanliga detaljer. Detaljer om personer, föremål eller händelser som är unika, oväntade eller överraskande i kontexten, men meningsfullt i sammanhanget. 9. Överflödiga detaljer. Detaljer i samband med anklagelser som inte är väsentliga för anklagelsen. 10. Korrekt rapporterade detaljer. Omnämnande av detaljer som ligger bortom intervjupersonens förståelse. Förekommer bland annat när barn är offer och en vuxen har sagt till barnet vad barnet skall säga. 11. Relaterade externa kopplingar. Händelser rapporteras som inte är en del av det faktiska påstådda brottet, men är relaterat till brott generellt. 12. Berättelser om subjektiv mental aktivitet. Utveckling och förändringar av känslor upplevda vid tidpunkten för händelsen. Detta kriterium också inkluderar även rapporter om kognitiva tankar. 13. Tillskrivning av förövarens mentala tillstånd. Beskrivningar av de påstådda förövarens känslor, tankar eller motiv under händelsen. Några exempel på detta gäller motivationsrelaterat innehåll. 14. Spontana korrigeringar. Rättelser som görs under tiden eller information som läggs till tidigare material utan att blivit tillfrågad av intervjuaren. 15. Erkänner brister i minnesbilder.
En intervjuperson erkänner brist på minnesbild genom att säga exempelvis "jag vet inte" eller "jag kommer inte ihåg". 16. Att väcka tvivel om sitt eget vittnesmål. Intervjupersonen anger själv att en del av hans eller hennes beskrivning, som låter udda, osannolik, tveksam och så vidare. 17. Självförakt. Inkludering av personligt ogynnsamma, självinkriminerande detaljer. 18. Ursäkta förövaren. Att inte skylla på förövaren eller ursäkta hans eller hennes beteende i brottsspecifika element. 19. Detaljspecifika drag som är typiska för brottet. Beskrivning av delar av brottet som är kända av proffs och som är typiska för brottet, men som är kontraintuitivt för allmänheten. Innan vi går vidare i SVA-verktyget tar vi ett kort exempel från utredningen som kanske kan ge en fingervisning om bedömning av innehåll, samtidigt som det visar ett exempel på hur utredningen faktiskt bedrevs. En CBCA-utvärdering i sig är inte tillräcklig för att dra slutsatser om sanningshalten i en utsaga, eftersom CBCA-poäng kan påverkas av andra faktorer än påståendets sanning. Ta till exempel intervjupersonens ålder. Kognitiva förmågor och språkbehärskning utvecklas under barndomen, vilket gör det gradvis lättare att ge detaljerade redogörelser för vad som har bevittnats. Därför är det mindre troligt att alla typer av detaljer förekommer i små barns utsagor. Även barn under 8 år kan ha svårt att se världen ur någon annans perspektiv, alltså kriterium 13, redogörelser för gärningsmannens psykiska tillstånd, kommer sannolikt inte att förekomma i utsagor av små barn. Slutligen har yngre barn mindre utvecklad metakognitiv förmåga och metaminnesförmåga. Det vill säga, att veta om eller inte vad de vet, eller att komma ihåg ett tidigare svar. De blir då mindre benägna att vara medvetna om luckor i sina minnen. Innan vi går vidare i SVA-verktyget tar vi ett kort exempel från utredningen som kanske kan ge en fingervisning om bedömning av innehåll, samtidigt som det visar ett exempel på hur utredningen faktiskt bedrevs. Det gäller vittnesförhören med vittnen Leif Ljungqvist och Jan Andersson. En bakgrund man bör vara medveten om är att dessa vittnen var aktiva direkt efter skotten, men valde att avvika utan att lämna några vittnesförhör. Det blir då mycket intressant att förstå varför de faktiskt hörde av sig. De visste redan på mordkvällen vilka som drabbats, eftersom vittnet Leif såg till att Lisbeth Palme kom med ambulansen, som han berättat i flera sammanhang. För att då förstå motivbilden för Leif att höra av sig till utredningen så kan man i förhöret läsa att han hört taxichauffören vittnet Anders Delsborns beskrivning av händelseförloppet. Motivet handlar om att ge polisen uppgifter som kan hjälpa till med en bättre bedömning, och senare uppger vittnet Leif att gärningsmannen var mörkhårig och avsaknad av huvudbonad. Det är Leif 99,9% säker på. Här kan vi snacka om säkerhet i en uppgift. Här finns alltså ett mycket starkt motiv att höra av sig. Inte för att det var Olof Palme, utan för att vittne Anders Delsborn uppgivit hatt i Ekots morgonsändning. Motivmässigt behöver detta ha en högre värdering i detaljen. För övrigt är både vittne Leif Ljungqvist och Jan Anderssons första ordentliga vittnesmål mycket samstämmiga, detaljerade och korrekta. Det är mörka kläder, rock och ingen huvudbonad. Så vad som sedan följer är mycket märkligt i Leifs vittnesmål 1 mars 86. I det sista stycket i Leifs vittnesmål blir då mycket intressant, när Leif, dagen efter, kontaktas igen om signalementet, med en formulering som är otroligt anmärkningsvärd. Ljungqvist vidhåller tidigare uppgifter om mörk klädsel. Han tillfrågas om man helt kan utesluta att den flyende var iförd mockapäls, naturfärgad sådan. Ljungqvist säger att detta absolut inte var omöjligt. Vi bryter ner detta. Enligt förhöret ska vittne Leif alltså vidhålla mörk klädsel. Han bekräftar alltså mörk klädsel. Han tillfrågas om en naturfärgad mockapäls, vilket för det första är en mycket specifik och ledande fråga,
då skulle alltså vittnet Leif säga att detta absolut inte var omöjligt. Detta är för det första en motsägelse i kubik, med mörk och naturfärgad. Vidare är det märkligt att använda det tvärsäkra ordet absolut tillsammans med en dubbel negation med orden inte och omöjligt. Det blir inte ett rimligt uttryck jämfört med Leifs verbala förmåga i övrigt om man analyserar vittnesförhören. En dubbel negation stämmer inte heller med Leifs profil som mattläggare till yrket. Det är här en parallell till att bedöma information som finns i förhören inte stämmer med vittnets förmåga kommer in. Att denna tillagda text har många fler anmärkningsvärda detaljer avslöjar såklart mycket i hur utredningen har hanterat materialet. Bland annat att i just detta stycke använda Ljungqvist istället för Leif, som tidigare i förhöret, trots att det hänvisas till att det är samma förhörsledare som antecknade även detta tillägg. I stycket används ordet iförd istället för iklädd, som tidigare. Det är såklart en annan person som lagt till information. Vem återkommer vi till? När inte orimligheten har några gränser så blir det såklart intressant att se vad som händer i kompisen Jan Anderssons vittnesmål. Och märkligt nog fanns ett likadant stycke tillagt med något annorlunda formulering och denna gång på den specifikt ledande frågan om han kunde utesluta att mannens rock var av mocka, så var detta mycket möjligt. Han kunde till och med tänka sig att den var av läder eller skinn. Och även denna gång skrivs efternamnet istället för förnamnet som tidigare i samma förhör. Med tanke på märkligheterna redan under mordnatten så visar alltså detta att poliserna avsiktligt försökt desinformerat, annars trovärdiga, korrekta och tillförlitlig ursprungliga vittnesuppgifter direkt i vittnesförhören. Ur ett vittnespsykologiskt perspektiv är dessa två vittnen Leif och Jan mycket intressanta att följa utvecklingsmässigt under vittnesförhören och utredningens gång. Men det får vi återkomma till framöver. Så bara genom att använda en del av en metod har vi genast kunnat hitta märkligheter i materialet som visar hur Palmeutredningen avsiktligt hanterat vittnen. Vi ska ta detta en nivå till och komma vidare med SVA-verktygets sista fas, men gör det i nästa del, så det här får sjunka in lite.